I den här uppgiften så har jag en graf som beskriver hur en cyklist rör sig under 10 sekunder. Och i A-uppgiften så ska jag beräkna medelhastigheten under de här 10 sekunderna. Och medelhastigheten då, den beskrivs av det här sambandet. Medelhastighet är detsamma som förändring i sträckan dividerat med förändring i tid. Och jag ser här då på 10 sekunder så är skillnaden i sträcka 18 meter. Så jag får att medelhastigheten, skillnad i sträckan delat med skillnad i tid, som var då 18 dividerat med 10. Så då fick jag det att medelhastigheten är 1,8 meter per sekund. Sådär. Vilken är den största hastighet som cykeln cyklar med? Och då är det så här att största hastigheten innebär största lutningen. Så här har jag då sträckan på y-axeln och tiden på x-axeln. Så jag har en ST-graf. Och då är det så att den här röda linjen, där den lutar som mest, där är hastigheten som störst. Så då tittar jag och ser att i det här intervallet, från tiden 0 sekunder till tiden 5 sekunder, så lutar den här kurvan lika mycket och den lutar som mest. Alltså är största hastigheten där. Så största hastigheten finns under de 5 första sekunderna. Och då kan jag räkna ut, eftersom jag vet att hastigheten är lika stor i hela det här intervallet, den lutar lika mycket hela tiden, så kan jag räkna ut medelhastigheten i det här intervallet och det kommer att vara detsamma som den största hastigheten. Så medelhastigheten, skillnad i sträcka delat med skillnad i tid. Och då ser jag det är 12 meter som den hinner på 5 sekunder. Och 12 dividerat med 5 är detsamma som 2,4 meter per sekund. Så det kommer att vara den största hastigheten. Hur långt åker cyklisten under de 5 sista sekunderna? Ja, då ser jag här att efter 5 sekunder så har cyklisten hunnit 12 meter och efter 10 sekunder så har cyklisten hunnit 18 meter. Så skillnaden i sträcka mellan de här båda tiderna, eller de här båda tidpunkterna, är ju då skillnaden mellan 18 och 12. Så 18 minus 12 lika med 6 meter. Så det är svaret i